Och då går vi vidare därifrån. Ja, vi har ett nytt segment eh, som vi ska försöka göra eh, i varje program, men det är inte säkert att... Ja, vi ska försöka i alla fall. Och det är veckans citat. Ja. Eh, och veckans citat den här veckan är från ingen annan än Mats Odell, den här fantastiska kristdemokraten. Det är ofta kristdemokratiska äldre män som får skit av oss. Det kan jag... Jag undrar hur det, det kommer sig. Det inte. finns ju något som är väldigt provocerande över dem. Alltså, mm. tycker jag. Jag det är mig. så. Och det är förmodligen för att de säger sådana saker som Mats Odell har sagt. Och eh, citatet lyder... Jag och min fru har köpt var sin lägenhet till våra barn. Det kan alla föräldrar göra. Våra barn är mycket nöjda.” slut citat. Och Det här är alltså på frågan vart alla unga ska ta vägen Precis. eftersom de har svårt att hitta bostäder. Det är en bostadsbrist. Eh, Mats Odell alltså. Ja, alltså. Vad är det han säger? Alltså, för det första, tror han på det han säger? Alltså, tror han att alla föräldrar... Alltså, Lever han i den verkligheten? Alltså han tror att alla föräldrar i Sverige inte. faktiskt kan köpa Jag vet faktiskt inte. Och det här ska, ska förklaras yes. nu var det här citatet kommer ifrån. Det är chefredaktören för Hem och Hyra mm. som skriver på... Eh, jag är inte säker på om det är hennes blogg eller på själva Hem och Hyra. Jag tror det är på, på Hem och Hyra faktiskt. Eh, hon skriver att eh, på en presskonferens så sa Mats det här. Och hon... Det var någon som hade frågat Eh, ja, men Vart ska alla unga ta vägen? Det finns inga bostäder. Och då hade han sagt det här. Och det är ju hon som påstår då att han har sagt det. Men eh, vad jag vet har inte han dementerat det. Så att, uppenbarligen har han förmodligen sagt det här. Mm. Eh, och det, man kan ju verkligen fråga ja. sig det, det som du sa nyss. Att... Alltså jag kan ju dra lite bakgrundsinformation också vad det gäller, jag, jag jobbar ju med student, studentbostadsfrågan ganska mycket. Mm. Eh, och då, då är det ju så här att, År 2006, när borgarna kom till makten, så det första man gjorde nästan det var att avskaffa det investeringsstöd som, som gällde för studentbostäder. Och sedan dess mycket väl kan man se att produktionen av studentbostäder och även för små hyresrätter som då kan attraheras av ungdomar har totalt sjunkit. Och nu... Nu står man med sån otrolig bostadsbrist så att det är helt sanslöst. Studenter tältar på campus, ja allt det här känner ni till. Eh, men vi har alltså en för detta, nu ska vi se. Visst är han det detta bostadsminister? Mm. Ja. Som står och säger sådana här saker eh, samtidigt som hans egen regering och, och han själv är ansvarig för en, en otroligt ohållbar situation. Det är ganska magstarkt måste jag säga. Mm, det är ganska magstarkt. Och jag tror, nu är jag inte helt säker på det här faktiskt, men jag tror att han sa det här när han faktiskt var bostadsminister också. Precis. Eh, vilket ju bara gör det <gör> ännu mer absurt. Eh, så ja, det var veckans citat från Mats Odell, KD. Ja, och nu ska vi ta in gästerna tror jag, bestämt. Ja, det ska vi göra.